Now you see, we have kopplat in the efterbrännkammare. Ja, där. In i GR-kanal and mixed it with trottelgas. And with the spark at almost 75%, it will hoppa igång. Jag släcker i lampan. Och gasar. Det blir fräsigt att prova någon gång när det är ljust ute, för då ser man inte det.